Hello guys! Idag är det lördag hos mig. Jag har lagt ut en video. Och så sa jag att jag skulle hoppa. Men det var storm och jätteregnigt här igår i fredags då. Så att det blev ingen hoppning för mig överhuvudtaget. Tanken är att jag hade tänkt göra det idag. Men jag kommer inte att göra det. Utan jag... kommer att köra ett vanligt markarbetspass. Och sen kommer jag plocka in alla mina hinder idag. För att jag har haft den öppna banan ute jättelänge nu. Så att jag måste in med alla hinder. Så ska jag ut med lite vanliga övningar istället där ute. Så jag tänkte att jag filmar lite hoppning på vanlig övning. Imorgon istället tänkte jag. På söndag blir det då. Yes. Bara så ni är med lite på banan. Klockan är redan typ lunch här hos mig. Jag har tagit det lite lugnt idag. Jag har tagit sovmorgon, gett hästarna mat. Sen har jag varit inne och duggat håret, tvättat mig, för det behövdes verkligen. Så jag har inte gjort så mycket hittills. Så hästarna står faktiskt inne. Så det jag ska göra nu är att släppa ut ett par hästar. Och sen tänker jag köra ett par skritten idag. Men så mockar boxarna, för att de stod inne igår. Så att boxarna ser inte så trevliga ut. Jag mockar, men ja. Ni vet hur det är om de står inne. Så det blev lite skitigare än vad jag hade tänkt. Så att det är planen att jag ska röja och göra snyggt här nu. Och sen Mattias och hans kompis håller på att sätta upp staket på tomten till ribanan. Där vi ska hindra och sånt. Jag kan visa det sen. Men de fattar sig ett par grejer. Så de ska iväg och handla lite saker. Så den tanken att jag ska liksom, ja, portionera ut mina hinder där och så. Så vi kan se. Ni kan få följa med lite på det idag. Om det blir klart där ute. Yes, så vi får se. Sen är tanken också att jag kör i alla fall ett markarbetspass. Och det kan vi nog filma idag lite grann. På det. Ja, men strunt samma. Jag kan också säga att det inte är så superfint väder idag heller. För det regnar och duggar och skittråkigt väder idag med. Men jaja. Jag tar ut ett par hästar nu och börjar göra lite nytta helt enkelt. Yes, häng med. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Så jag tänkte jag skulle visa lite här vad Brian och Mattias gjorde igår kväll. Nu har vi satt staket här hela vägen. Sen kom vi inte längre för vi fattas lite där. Och här ska då bli uteplats. Ni ser där, det ska bli trädäck och lite sånt. Så här ser det ut så länge, sen kommer det bli hinder hela vägen här. Massor med hinder. Så ser det ut. Hoppas ni kan se. Men nu ska jag bara in och handla mer brädor. Och Mattias ska klippa massa ogräs här i hagen under tiden. Så att, japp, jag tänkte jag bara skulle visa snabbt innan vi kör till Bauhaus. Och sen så kan jag visa er när jag kommer ut med resten. Hittar vi något? Ja. Längst uppe. Något för att jag dans på starten. Ja, det är vackligt. Ja, jag får gå och säga. Vi får gå och prata med dem. Jag fixar en tuk. Vi har fått ihop lite grejer här bak på släpet, men vi ska ha reglar till uteplatsen och det är lite väl långt ut. Så Brian ska gå och få lite hjälp. One, two, one, two, three. I've been feeling so small.
Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Det kan så. Kom då igen för fan. Jag ger upp. Halloj. Nu är det redan söndag här hos mig idag. För att jag glömde filma helt efter Bauhaus igår. För att vi, ja ni såg det att vi fick med alla bräder och sånt hem. Och sen höll vi på, Mattias och Brian har snickrat hela staketet typ klart här. Och jag var tvungen att blocka in hela banan med hinder. Och gjorde vi. Så att jag tänkte att jag skulle visa er lite här så ni hänger med varför det blev som det blev liksom. Allt detta är färdigt nu. Hela staketet därifrån är färdigt hela vägen dit. Ja, nu har jag jätteojämnt här, det ska rätas upp. Och sen har vi kommit så långt så hela uteplatsen typ är nästan helt färdig förutom golvet. Golvet ska bara läggas här nu. Så det blev superfint och bra jobbat. Och sen har jag... eftersom de blev färdiga med staketen så har vi en avskiljare där. Så har jag alla hinderna här nu uppradade, snyggt här. Jag ska gå på andra hållet så ska ni få se. Så här ser det ut nu. Då har det kommit staket. Hela rädden här som skiljer av vår trädgård. Och sen är alla hinderna här nu portionerat. Här har jag typ tävlingshinder på de, eller ja, typna banor. Och sen har jag vardag. Så här är hinder hela vägen nu. Massor, massor. Ni ser, det blir fult. Fast jag tyckte jag fick större plats så blev det fult. Jag ska gå ut och visa här. Här är massor. Så jag har fått upp hela ställningen här så att jag kunde utnyttja hela alltet här. Jag ska gå ut i ribban här så ska jag visa hur det ser utifrån. Nu är det hinder hela vägen här. Fram dit, stopp. Sen kommer uteplatsen här. Vad bra. Fint, fint. Ja, nu har ni fått se lite vad vi håller på med här, så det är därför det blev lite miss att jag glömde bort typ, ja, kameran på vägen igår, för det blev lite för mycket att göra. Men ja, så jag tänkte att jag kör 2 dagar här lite så får ni med lite vad som händer idag. Och här kan ni se bakom mig, hela banan är helt tom, nyharvad, alla hinder är borta. Så nu ska jag gå ut och rida ett litet markarbetspass, för att jag har inte hunnit. Det blir ingen hoppning nu, jag har inte hunnit. Jag ska rida vanligt pass idag. Och sen imorgon ska jag bygga upp de här lite hoppövningar, vanliga vardagsövningar. Så att jag får ta det imorgon, för det, alltså hela dagen gick till det här liksom. Så att, yes, det är som det. Men nu ska jag ut och rida i alla fall. Yes! Så, nu tänkte jag göra min första voiceover på... den här filmen lite grann. Jag har inte gjort det innan. Jag sitter just nu och provar på att rida ett dressyrprogram. Det hör ju inte till vanligheten hos mig direkt. Men jag kanske skulle kunna vara reserv i ett dressyrlag. Så jag kände att jag skulle prova på att rida lite program här. Så jag tänkte att om ni undrar vad det är jag håller på med så är det det. Som jag tränar lite på slitet av mitt markarbetspass här. Så här håller jag på och kör en liten variant av lätt B1-an tror jag det är, eller någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg, jag är ingen dressyrryttare. Så märk väl att jag kan inte detta så bra. Men det ska vara en 10 meters volt där i alla fall. Och sen skulle man nog rida mitt över tror jag. Och sen ut i nästa varv här strax. Och sen
ska man göra en 10 meters volt. Ja, snart igen, jag har framme vid. Ja, kolla. Det var inte lätt. Jag kan säga att för mig som är hoppryttare så tycker jag det är 30 gånger svårare att rida ett dressyrprogram än vad det är att hålla 13-14 hinder i huvudet. Akta dig! Var är på rid? Se, kan vi få en sån fri? Jag måste ha dressyr. Ja, driv. Driv, ja. Ja. Med benen. Fy. Jag gör det själv. Fan, ingen dressyr. Lugna ner den nu. Det här kan jag. Det växer som ett ogräs ut här igen. Nej, det är så skönt. Kommer du, Johannes? Hit här. Ska vi gå in? Är du trött, Carly? Ja, vad sur. Inte ska man rida och syr på mig också. Nu börjar jag bli trött. Ska vi gå in? Så går vi in. Där ja. Och så de i sidorna. Så han sitter fast. Karlan. Där nere. Ja. Där nere. Ja. Där ska de vara ja. Så ja. Det finns ingen här. Karli. Jo. Nej men. De. Jag har fått en hjälpreda. Ska bara lära hjälpredan först. Jag har rätt så länge snöjd. Det är länge sedan du var på ridskola, ja. Ska du ge han lite godis då? Här får han lite godis när han har varit duktig. Åh, säger Carly. Tack så mycket. Ge han nu, annars blir han ju ledsen. Åh, tack. Killar det? Åh, duktig. Hello! Nu är det kväll här hos oss, söndag kväll. Nu ska vi inte göra mycket mer. Klockan är typ 9. Yes, vi har... Mattias har kommit in och byggt typ färdigt. Så nu är det snart bara att lägga trall där uppe på oss på vår uteplats. Eller Mattias uteplats är det egentligen, om jag ska vara... Rätt och riktigt. Ja, för där ska jag inreda. Där ska han inreda, ja. För att jag har fått min hinderplats, så den får jag vara nöjd med. Men den är färdig, som sagt, för det är det jag visar. Men, i alla fall så tänkte vi göra kväll här nu. Så att jag avslutar den här helvlogg, blev det nu. Och det blev lite rörigt eftersom jag glömde filma. Men jag hoppas att ni tycker det var bra ändå. Så, yes. Ni får ha det bäst tills vi syns nästa gång. Ha det gott! Puss på er! Hej hej!